här är starten av det största äventyret som har gjorts på svensk YouTube. Större än Wild Kids. Det är jättedåligt. Det här är faktiskt överlevnadssituation. Vi har ett sommartält som, för helt ärligt, kanske inte riktigt har regn så bra. Jag känner att det började regna från taket. Och regnar och ska regna i 5 timmar till typ. Ett av de få ställena vi kan sova på. Barding. Skjutbana. Jag är lite räddade. Hur länge har ni bott i vildmarken? För länge. Vi är ett med naturen kan jag säga. Här är den, potaten. Tänk inte vad som gör att tvätta utan tvättmaskin. SMI. Att vi sitter och grillar Ahlgrens grillbilar över ett stormkök. Vi har åkt upp för backar och backar i typ Jag tror det var typ 400 meter uppåt. Där uppe var vi och har klättrat berg. Ja, midsommar då. Från Jönköping. Har vi snart tagit oss upp för den längsta backen typ. Sämsta tältplatsen Någonsin. Det är knott och det är mygg. Det börjar ändå kännas så här, inte helt omöjligt. Jag känner att det är final stretch nu. Säger du något intressant på telefonen? Jättekul, en gammal dam på knastra engelska som berättar för mig om elden. Vi har bara ett problem. Det kommer bli regn. Okej då. Glasögon update. Den högra is no more. Så vi kör så här. Det har börjat regna ganska mycket. Ja, och Oskar faktiskt. Mysigt. Och vi har det här problemet att Det är 59 kilometer kvar. det brukar vi inte klara de flesta dagarna. Nej. Och nu är klockan... Vad är klockan? Den är... Typ 7, halv 8, 8. Halv 8. Halv 8. Ja, Vad tror ni? Kommer vi ta oss till Gidosk? Kommentera. tumma upp om vi inte kommer till Gidosk och tumma ner om vi kommer till Gidosk. Och mina väskor är så här, de är inte vattentäta. Dina är ju det. Dina är det. Det är det som, nu vet jag står det så här, det är det som kollar, är de det verkligen? Ja, det är inte snustorrt, men det är inte blött heller. Jokes on er hörni, det var inte alls svårt. Nästan mat gott. Vi köpte bullar till mat. Mm. Vi har typ ätit 4 bullar var. Ja, nej men det har ju varit regn. Det har inte varit det bästa, skönast. Men nu är klockan 21:30. Och vi har typ 3,5 mil kvar. 21, det var fan 22 typ. 3 mil. 22 ja. Okej, 22. Men 3 bil. Vi kör på. Hur är det? Filmar du? Ja. Det här var faktiskt läskigt. Jag trodde du cykla med. Så vände jag mig om. Och det enda jag såg var ett ljus långt borta. Och min lampa där är jag förstörd. Jag kan stänga av den när jag är nära dig. Jag borde stänga av min. Fuck. Ja, det regnar så. Ja. Man ser typ inte så mycket här nu. Men vi har precis varit med om det värsta regnet i vårt liv. Actually. Sen senaste klippet så bara ökade och ökade och ökade. Men vi bestämde oss att cykla på ändå. Vi har 10 minuter av brutalt regn. Jag hade typ 3 meter sikt. Och vi har typ inte sett någonting. Det har regnat så sjukt mycket och vi är helt genomblöta. Jag har vatten i mina skor som liksom typ till kanten. Ja, men det är ju som en pool på riktigt. Ja. Jag vet inte vad man ser av det här, men nu har vi så här stannat. Mitt ute i ingenstans. För Ladda lite grann. ladda och så här. Fan vad hemskt det här är. Det här är faktiskt det värsta jag har varit med om på den här resan. Ja, en av de värsta sakerna jag har varit med om generellt. Ja, faktiskt. Så tänk på det när jag kollar på videon. Mm. Och vi har 1,5 mil kvar. Det har tagit 1 mil under skifallet. På typ 2 timmar för sig. Ja, tveksamt va? Vi tog oss fram förresten. Hallå ja. Vi är här.
Vi har kommit till ett lyxmansion. Ett 5-stjärnigt hotell här. Shit. Vi har liksom fått allting för att överleva. Allting för Ja. Så nu klarade vi oss till slut. Okej, nej. Förresten, nej. Det här är Gidosk. Ni såg honom igår också i förra klippet. Ja, samma tröja. Ja. Samma person. Jag ser fortfarande småförstörd ut, så gärna. Ditt skägg dock. Det börjar bli lite... en kanal som löper rätt genom staden. Tycker du att den är fin? Den här är fin. Du är på väg nu. Till vattenriket. Och vad tror jag att det kommer vara, Henrik? 9 av 10. Det här är inte vattenriket ändå. Ja, Sen har vi massa lås. Ja. Så nu ska vi se vattenriket här. Jag börjar bli väldigt exalterad. Tänkt för 20 minuter sedan. En ledsam dag. Du har en idé på vad man kan göra här. Ja, precis. Man tar fram kniven, sticker liksom i bröstet här, håller fram munnen med in hörstriket och sen så dumpar ner. Vill du också visa Du hoppar ner och dumpningsbiten? demonstrerar. Det... Jag luktar så pass mycket att de kommer liksom köra doften direkt. Nu jävlar är det final stretch. Vi har lämnat Kristianstad och det är alltså 11 mil tror jag, 10 mil. 9 mil. Och Vi ska sova ikväll och efter det är det 1 mil till Malmö. Det är jättesjukt. Det var så skönt att sova hos Oskar där. Vi fick så mycket. Det var liksom... Som ett 5-stjärnigt hotell. Ja, man kommer dit, får en boj, tvätta kläderna, duscha, diska, sova, film. Ja, jag tror det. Vi kommer nog komma in nästan in i Malmö kommun idag, nästan. Shit. Jag tror vi hittat det finaste på mig. Faktiskt. Det är fantastiskt. Det är liksom långa åkrar. Ja, det är inte bara ett fönster, det är liksom 2-3 på rad. Det är solen. På något sätt så alla väggar gör det bättre. För nu är klockan typ lite över 9. Ja, halv 10. 10 mil kvar. Ja, och vi har inget hem att komma till utan vi ska bara ut i skogen. Jättemörkt. Solen står där på himlen. Nu börjar det bli riktigt här. Ja, vi tror att det där är Malmö. För att det finns ingen annan stad det skulle kunna vara. Det är inte Lund. Så vi tror faktiskt att vi har börjat sett Malmö nu. Vilket betyder att vi är nära på riktigt. Vi är ju bara 2,5 mil kvar bort. Vi är nästan framme nu. Shit. Lite sorgligt. Ja, men vi har... Lite skönt också. Nu ska vi vara i stan också. Jag vet, jag känner att man har inte, man får smaka lite på målet också. Sådär då. Vi är i bokskogen. Shit. Det är precis utanför Malmö. Det låter mer häftigt att säga bokskogen. Det är ett kryp där. Oj då, de är ovanliga. Vi har slagit upp tältet. Klockan är 1. Vi kom fram vid 1. Det är helt mörkt. Det är mycket mörkare än man tror. Ja, det är en lampa där. Ja, det är inte naturligt ljus. Godnatt. Det är bara 2 kilometer kvar. Haha, bara. Nu har vi förresten börjat komma igång idag. Vi har lämnat tältet. Klockan är 5:01. Ja. Men vi är i Malmö. Jag tror att vi officiellt är i Malmö snart för att skylt om det. Men jag tror inte på det för att jag ser större skylt. Ja. Snart så. Vi är faktiskt i Malmö nu. Det är liksom inte ens en förort, utan det här är liksom... Och det är Rosengård. Men det är fortfarande Malmö. Det är liksom... Vi är framme. We did it. Vi klarar det. Jag har inte tagit in där än. För jag känner att det här, vi är liksom här. Shit. Och här borta ser vi Filip Rodin Hansson. sen en snygg hund. Här har vi torg i Möllan.
Eller vad fan det nu heter. Jag vet inte vad de kallar det här. Men det står möllan överallt så att jag tänker att det är där vi är. Vi är alltså vid Pildammsparken. Pildammsparken. Då, nu har vi satt upp vårt tält även här på First Camping i Malmö. Från campingplatsen ska vi försöka lämna lite väskor och sånt. Nu har vi hittat vad som ska vara Malmös bästa. En av de bästa falafelerna i Malmö. Så jag är spänd. Det är så billigt. Det är 60 spänn för extra stor. Och 15 spänn för dricka. Falafel. Den var god eller? Den är jättebra. Direkt efter förra Alien-grejen så har vi nu ett barn. Vem tänkte att det här bygger vi? Så här igen bara en skalle som skickar ut vatten. Okej, ja men vad sa du? Att vi tycker det här området är avkort. Det här Det är ju ett avkort på 5-våningshus borta. det är liksom som Solna fast i Malmö. Vi är inne på Emporium. Ja, du har hjälm på det. Ja, jag kommer alltid ta med igen. Men det är bra, det är lite fan. Man vet aldrig när det är... Vi är inne på Emporium och jag ska få se det jag såklart vill se mest i hela Malmö. Apple Store. Var det 1 av 3 i Sverige? Ja, då är vi på taket av Emporia då. Jag vet inte om jag inte har kommit upp här, men det här är ju avkort. Vi fuskade och tog tåg. Men, då har vi åkt Pågatåg. Vi har åkt Pågatåg till Malmö central. Nu har vi precis tagit en fotoshoot här. 45 minuter! Det är ju bara en gång man är vid Turning Torso liksom. Just det. Och nu ska vi äta liksom Det var ganska normalt. nästa paradrätt av den här staden. Ja. Vi har typ gjort hela Malmö nu. Nej, jag är nöjd. Ja, jag med. Köpenhamn kommer vara bättre, men... Vi är på väg bort från Malmö då. Eller? Nu är vi på väg. Nej, vi har inte riktigt... Jag har inte lämnat Tältet. camping. Nej, vi har tagit bort tältpåsen. Men idag ska vi till Köpenhamn. Våra skor är blöta. Och det här. Ja. Och det här tåget var vi alltså på, eller det som åkte. Nu har vi gått av vid någon random station här, eller första. Nu står allt på danska. Det börjar det. Nej, vi kan bara leva med det i ett dygn. Aj då. Det är verkligen problemet med Köpenhamn. Att det är på danska. Det är största problemet med hela staden. Hela landet. Det är så mycket skräp. Hur då? Vart då? Just det, vi köpte falafel också som vi har kvar i ryggsäcken. Och för vi kunde inte, det där tåget var så fyllt. Actually, de kan inte. Okej, dörr, ovne, perrong, balkong. Det är som fucking Frankrike. Men de kan inte ha likadana knappar. Alltså, dörröppnaren måste ju ha liksom en symbol. Då är det... Varför man öppnar dörren i det här landet? Kan du inte göra det själv? Tar vi oss ut. Den här. Kall kebab från Malmö i... Just det, kebaben. Vi fick alltså flaska och nej, falafel för 60 spänn. Vi är liksom i Guten Tag. Nej. Hallå. Hallå. Vi är i real life bron faktiskt. Det är ju verkligen en riktig stad alltså. Ja, men det är lite Venedig-känsla på det här. Och allt är godis är skitdyrt. Det var en Marabou chokladkaka på 200 gram för 43 danska kronor, vilket är Typ 65 svenska just nu. det är liksom helt sjukt. Pringles för typ 60 spänn. 20 kronor hektot för lösgodis. Allt på danska. På väg upp ett torn. I en kyrka. Jag vet inte vad det är för ting. Det är kanske stängt. Ingång till tornet. Entrance to tower. No smoking. Det är då egen hus. Hallå. Riktigt är alltid missformat. Så här, vi fortsätter gå upp. Nu plötsligt ser man lite mer av allt.
Vi är alltså på så här Danmark. Ja, vi är högst upp i Danmark. För det var någon som har grupp. Ja, vi ser hela skiten. Här borta har vi Tivoli. Ja, här har vi Vatikanen. Ja. Jag cyklar till Vatikanstaten. Det är alltså liksom en stjärna det här. Jag tänker en stjärna typ. Och sen har de byggt gångar man kan gå. Man fuckar ut varandra. Den här stycken kommer inte ut nu, men så får det vara. Det här är nattlivet alltså. Sa du? Det här är nattlivet alltså. Det är fantastiskt. Det är fantastiskt att det är så många cyklar. Folk cyklar till puben. Det är så jävla bra. Jag har beställt på Burger King. Oj, jag tappade ut den på mig. Sorry. Jag kände att vi ville äta något väldigt danskt. Ganska lite här. Det här är liksom några nuggets och sånt där. Och det här gick på så här 320 spänn. Så, vad tycker du om filmbandet? Det är jättecoolt. De är så gulliga. Allt är så komplett. Aktionerna är fantastiska. Tågen är så små och Man kan se det. bakåt och framåt. De bara kör. De bara kör. Det är så här, Och de går ganska ofta. De går var typ 4:e minut våra tåg här. Och klockan är över 00 typ. Vi håller på att packa ner tältet för sista gången. Jag ville mest bara filma dig i det här statet. nej, blurra mig. Och här har vi alla hans grejer. Jag packar ner allt mitt. Nu lämnar jag honom för sista gången här. Det han inte vet är att han har inte ett kort. Så han kommer aldrig kunna ta sig härifrån. Han har utan bankkort och utan någonting som man behöver för att ta sig hem härifrån. Va? Nej! Nej, det har du inte. Det här är alltså en bulle med pizzafyllning. Och en kall pulsakorv. Korv. Alltså i lunch så fick vi vet inte vad det är, men det kan vara gift. Nej, alltså. Spännande. Hur smakar det? Mannagrynsgröt. Sure. Alltså så här. Danmark är bra på det här med att man kan vara cyklar. Men det är inte en fantastisk try. Har vi berättat att vi missade tåget? Nej. Nej, det har vi inte gjort. Nej. Vi gick på toa på Burger King och sen så Det tog 20 köpte vi minuter. souvenirer och så bara oj då, nu går tåget om 4 minuter. Vi var inte vid stationen. Jo, vi var vid stationen. Typ 5 minuter bort. Sen fattade vi ingenting, allt är på danska, hissen var fylld. Nej, vi hann inte. Vi kom typ ner till perrongen 5-6 minuter efter. Ja, men nu åker vi till Malmö istället. Så eftersom vi missade den där så är vi nu i Lund. Let's go! Vi får falafel. 3:e falafeln. Japp. Ja. Lund är fint. Hoppat av Öresundståget. Det är i Kungsbacka. Så nu måste vi cykla våra sista 3 mil. Jag är så Vad vi vet om hur det kan bli. Ja. Jag är så fucking osugen på det här. Det blir kul. Nej. Sure, vi har sett västkusten och sådär. Men Henry, den var mycket roligare. Henry har fått en typ död snigel på armen. Jag kan på mig flera mil. Den har inte haft marken. Jag har inte tagit av den. Jag har inte legat på marken. Jag har inte rört marken. Jag har inte rört någonting. Vi har 1 mil kvar.
Det här är pingviner, alltså i Göteborg. Jättesmå och jättegulliga. De är väldigt söta. Är du ingen turist? Men alltså, det är ju gulligt, men bor man här så blir det lite så här, då blir det bara att man åker. Det blir fel. Här har vi änder. Här har vi Henry. Hello. Andra Henry. Vi kan bara säga att nu är vi på Västtåg. Vi så här, har våra cyklar här. Snart i Mariestad. Vi kör så här kollektivt hela vägen från 6 minuter byte till Hallsberg. Jättekort byte där också. och det är typ enda tåget som går idag. Har det varit innan. Vi har med en connectionen. Så nu är vi på väg till Hallsberg. Okej. Så, nu sitter vi på Mälartåg. Vi har liksom tagit oss alla byten nu, i stort sett. Vi har våra danska mackor med kylling och bacon. Ja. Oui. Vi sitter här lyxigt. Vi har satt cyklarna på ett ställe. Vi har packning uppe, liksom vi som skidåkare. Och vi har väggetag. Så här. Nu har vi suttit på Mälartåget en stund. Det är jättenice och så här. Ända tills 40 minuter in så fick vi växelfel. Och nu har de löst det, tror jag. Men, eller de har inte löst det. Vi är först i kön för att få åka och vi har fått sitta här i 45 minuter. Så vi började åka fram till vår köplats. Men nu är hela tåget snett. Så vi så här sitter och lutar. Jätteirriterande. På det. Så nu vill Trafikverket istället för att så här, låta oss smyga förbi. Så vill de fixa växeln och lösa det nu. Eller se om de kan, vilket de inte kommer kunna. Så de kommer bara kolla att de kan, vilket kommer ta tid. Och sen kommer de inte kunna det. Precis när vi är snett. Vi är alltså i Stockholm. Nära hem, faktiskt. Men nu har vi ändå klarat det. Vi har tagit oss till Malmö. Alltså vi har cyklat till Malmö. Vi har tagit tåg till Köpenhamn. Och Sen sen har till vi- Göteborg. Och cyklat där 4 mil. Och sen Göteborg till någonstans. Till Mariestad. Stad. Och där tog vi också i Lidköping ett stopp. Och sen åkte vi till Hallsberg och där tog vi Mälartåg till Stockholm. Som tog till en timme. Och sen cyklade vi via Stockholm. Där mitt knä gick i leden. Så! Det har varit tufft. Det har faktiskt varit jättejobbigt många gånger. Ja. Det här har varit... Det är några av de här stunderna har liksom Jag tror inte vi varit har... jobbigast i mitt liv. För det har liksom hela tiden varit en ny jobbig situation som varit jobbigare än den förra. Det är bara hem. Ja, nu är man ju i Stockholm och bara vill lägga sig i en vanlig säng. Ja. Så jag tänker gå ur bild nu och säger åt Lo och hej då. Vi har gjort det. Vi har gjort det! Vi har gjort det! Vi har gjort det! Vi är klara! Tack för att ni har tittat. Ni får jättegärna lämna en Lämna en kommentar. like så kanske vi gör det här igen. Om vi får över 10 likes så åker vi till Luleå nästa år.